Hej, det här är Johan Falk, lärarkandidat på Nacka gymnasium, och jag tänkte visa några länkar och grejer för att lära sig derivata och använda Khan Academy för att göra det. Den här videon och lite länkar kommer dyka upp på min gamla hemsida. Den är inte så fin och inte så uppdaterad sådär, men den fungerar. Och om du går till johanfalk.net/derivata så hittar du de här länkarna. Yes. De här övningarna och grejer som jag länkar till finns på något som heter Khan Academy, och jag tänkte lägga 2-3 minuter på att visa vad det är för någonting. En del av länkarna går till det som heter uppgifter, övningsuppgifter. Om man klickar på practice här kommer man hit också om man vill klicka runt själv istället för att följa mina länkar. Och här finns någon form av träd med olika matteområden, saker som man kan. En hel del av det här har redan koll på, liksom division, subtraktion och grejer. En del av det här har du säkert inte koll på, för det är rätt knepiga saker. Här långt ner så kommer man till matte-e-grejer och sånt där. Jättespännande. En av de sakerna som jag länkar till är något som heter Power Rule. Nu ska vi se var den är någonstans då. Här nere har vi den. Bra. Power Rule. Och jag ska visa snabbt hur det går till att använda en sån. Då får man en hög med uppgifter, eller en uppgift i taget. Här har vi då någon form av funktion. A är lika med det här. Vad är A'? Och om jag räknar lite snabbt på det här så kommer jag fram till att vi har 20x minus 20x minus 9x kvadrat kommer vi få här. Så det är inte den här, och det är inte någon av de andra heller, så det är ingen av de här. Korrekt, säger han. Och då ser ni att den här ökar en liten mätare uppe. När man får den full, då förvandlar man en sån här stjärna till en gul stjärna, och man blir glad för att man lyckats med den här uppgiften, och då är det bra. Om man kör fast så kan man göra lite olika saker. Första grejen är att man kan kolla på en video. Det är inte alls dumt. Jag ska visa hur jag gör så. Här, nu ska vi se view on page. För att visa lite lättare vad som händer här. Så har en killen som driver Khan Academy kommer snacka för oss. Okej, jag stänger av ljudet här. Om man tycker att det är lite svårt att hänga med, det är på engelska, eller så finns det en hel del fall texter, undertexter man kan slå på. Man klickar här så kan vi se vad det finns för undertexter. Ja, just på den. Jo, här dök det upp undertexter. Trevligt. Så här kan man då läsa samtidigt som man pratar, så är det lite lättare att hänga med. Ibland finns det undertexter på svenska också faktiskt, och det är trevligt. Okej. Så man kan kolla på video om man kör fast, och man kan också be om en hint om man känner för det. Om man ber om en ledtråd, en hint så här, då kommer den här mätaren sjunka. Så man måste ta fler uppgifter i rad sen för att lyckas. Om man svarar fel så kommer mätaren sjunka också, kan jag säga. Så man ska vara lite försiktig när man svarar. Man ska gärna dubbelkolla. Man kan också köra på. Man har hur många försök som helst på sig. Så att misslyckas är inget fel alls. Så länge man lyckas ha 10 i rad, tror jag att det är. Okej. Det är uppgifter som man kan göra. Jag har länkat till ett antal som jag tycker är bra. Det står närmare instruktioner på den här sidan här borta. Man kan kolla på videor. Jag har länkat till ett antal videor, och det finns videor för varje uppgift också. Och sen till slut tänker jag visa att man kan logga in och skapa ett konto här. Det säger att du har gjort bra grejer här. Du borde logga in för att spara grejerna som du har gjort. Klickar man på det så kan man använda antingen ett Google-konto eller ett Facebook-konto. Jag har ett Google-konto, så jag använder det för att logga in. Så ser det ut. Kan vi se att jag har redan klarat den här sen tidigare, för jag är jätteduktig och jag har massa poäng och grejer uppe, det är kul. När man har ett konto så kan man då se vad man har klarat av för uppgift, och se om jag går tillbaka till practice här. Om man tycker att det är kul, här säger jag måste öva på vissa grejer, för det var länge sedan jag klarade av dem. Men man kan se liksom var är det här trädet man jobbat, det är kul. Man samlar på sig poäng och grejer, det kommer du märka när du håller på med det här. Får se om du tycker att det är lika kul som jag tycker. Någonting du kan överväga att göra också är att lägga till mig som coach. Det betyder att jag kan se hur det går för dig, och jag kan veta bättre vilka grejer vi ska ta upp på matten
på lektionerna och repetera. Om du vill göra det, det är frivilligt, då kommer jag kunna se hur det går för dig på Khan Academy så att du vet det. Då klickar du på coach här. Och sen så tar du manage coaches. Och sen lägger du till mitt ID här. Och mitt ID är johan090928@gmail.com. Så ser det ut. Och så lägger du till. Då kommer du dyka upp i min studentlista. Så kan jag följa hur det går för dig. Det var typ det. Hoppas att det här kan vara användbart att göra matten lite roligare och enklare. Och sådär. Om du tycker att du vill lära dig mer grejer, tycker att det här verkar spännande, så kan du gå till startsidan på Khan Academy. Det finns alltid intressanta videor upplagda. Här har vi någonting om svarta hål överst. Och det finns grejer. Det är inte bara matte här, utan det är massor med grejer. Ja, det var det. Vi ses. Ha det bra.